1. 2. Kör! Starten har gått i kvällens andra lopp. Till ledning går ett Alvena Valva. Närmast följd av 8 Gioconelli. I andra spår har vi 4 Sturestil, galopp för 6 Taxi Jane. Vi har med sen 3 Reorder i andra spår där, 5 Vestibo Appetizer. Galopperar 3 Reorder, 9 Böka Pellini. Vi har sen galopp även för 5 Vestibo Appetizer och för 7 Sogo Diego. 500 meter passeras på 21,2 med ett Alvena Valva närmast följd av 8 Gioconelli, 4 Sturestil. Storluckan är sen till 7 Sogo Idefix. Sen har vi på innerspår 9 Bacala Pellini. Vi har 3 Reorder och i tredje spår 5 Vestibo Appetizer. Ett Alvena Valva i täten. I rygg följer 8 Gioconelli. Vi har med som tredje häst 4 Sturestil. Sen följer längre ner då 7 Sogo Idefix, 9 Bacala Pellini. 3 Reorder. Ute på den sista bort i långsidan upp mot värvning. Ett varv som passeras på 21,1 med ett Alvena Valva i täten. Fram i andra spår nu 4 Sturestil. Vi har ryck på ledaren 8 Gioconelli. Ett Alvena Valva går in i slutsvängen närmast följd av 4 Sturestil. Vi har med sen på innerspår 8 Gioconelli. Mitten av slutsvängen är 350 meter i mål. Ett Alvena Valva längden före 4 Sturestil. Vi har sen fram i andra spår nu 8 Gioconelli. Ur slutsvängen in på upploppet är ett Alvena Valva. Drar undan i täten och skaffar sig 2-3 längdes ledning närmast följda 4 Sturestil. 8 Gioconelli mitt i banan. Men mindre än 100 meter i mål här. I klar ledning 1 Alvena Valva närmast följda 8 Gioconelli. 1 Alvena Valva Per Lindroth.